Ska jag visa hur han sover med mig på nätterna? Jag tänkte filma när han springer. Låt han springa då. Okej, han är uppe Dino. Men inte hoppa upp. Men jag ska visa hur han sover med mig. Oj, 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 oj. Dino. Kom hit. Kom hit. Kom, kom, kom. Vi sover med dig. Jag ska visa. Ja, nu är jag alldeles för exalterad tror jag. Men han sover liksom. Ja. Dino. Så här står han. Nej. Han stilla. Hej Dino. Dino. Mamma. Mamma, älskling. Dino. Ah! Dino. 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 Bitran. Mm.